Välkommen till lördags tältscenen. Och vi har ett stort gäng som ska starta här på scenen. Det är Lanolaget. Ja, det mesta som man känner igen. Från Ånge. Fyra låtar på en kvart. Det brukar gå undan när lag och laget spelar, hörni. Marie-Therese har ni ju sett på nyckelharpa. Femradigt har vi. Ja, fantastiskt. Ja, vill du presentera någon låt? Eller? Ja, vi ska starta med en shottis eller en vänder som har gjort till landlaget av mig. Varsågod! Ja!